Vi har tagit oss ner till parkeringsgaraget under Ny Tekniks redaktion för att testa en lite annorlunda telefon. Cat S52, en så kallad ruggad telefon. Cat som gör stora maskiner annars har ju också kontrakt på att göra telefoner. Där de gör väldigt slagtåliga telefoner som ska klara fall, damm, vatten, allt möjligt. I testmiljö så får den här telefonen tappas 30 gånger i betonggolv från 1,5 meters håll och ska klara det genom också någon slags militär tester. Den ska klara vibrationer och andra yttre påverkan av olika slag. Så vi ska helt enkelt testa det här. Vi har fått lov att tappa telefonen så länge vi gör det under vetenskapliga former. Du får slänga den 30 gånger i golvet från 1,5 meters höjd. Och vi har gått ner här för att hitta ett riktigt hårt golv. Det tar lite emot det här, men vi får väl köra igång, antar jag. Yes. Okej, telefonen är på. Den är helt nyuppackad, helt ren och fin. Nu hann jag inte med. Du får ta en gång till. Och så får du säga så här, två. Två. Tre. Och det här känns verkligen fel. Men vi kör. Inga repor ännu. Fem. Nu händer det faktiskt något här. Kanske bara är smuts liksom. Men lite repor har ju blivit av de här. Fem. Tasten är byggt på tomgård. Tror du vi vågar fortsätta med det? Jag tycker vi fortsätter. Är det sjunde försöket nu? Mm. Åtta. Nio. Man ser på kanterna liksom att den... Det skadas i den här gummifilmen runt om och aluminiumet. Men skärmen verkar inte vara något problem med och det verkar ju liksom inte... Jag kan inte må så dåligt av det. Men den kommer ju se ganska ful ut efter det här. Simon, känner du som en dålig människa när du kastar telefonen? Ja, men det känns väl... Det känns inte schysst riktigt tycker jag. Men tanken är ju... Den säljs ju som någon slags vardagsmobilen då som ska tåla de här situationerna när man tappar mobilen i golvet eller i gatan ut. Och det verkar ju liksom än så länge klara ganska bra. Mm. Även om det blir... lite ful och repig. Jag får se. Men det kanske hör till lite grann. Den har också en väldigt fin så här gummiaktig baksida som man inte ska tappa den så lätt. Den ligger ganska bra i handen. Mm. Men vi gör väl, ska vi göra ett tionde tapp? Ja. Och den lever fortfarande. Nu är det ganska kul.